en av de pågående samtalen som finns kring folkbildning och digital utveckling är att folkbildningen ligger efter och att vi måste hänga med och vi behöver mer resurser och så vidare. Men för mig handlar det väldigt mycket också om att folkbildningen ska vara med för att påverka utvecklingen av den digitala världen och samhället. Så det handlar inte bara om att vi ska vara steget efter och springa i fatt hela tiden, utan att vi ska vara med och sätta vårt prägel, demokratisk prägel, i den digitala utvecklingen som sker. Hur skulle det kunna se ut rent konkret? Det kan se ut på, alltså det finns många nivåer i detta naturligtvis. En väldigt konkret som är lite utgångspunkt för mina tankar är det projekt som vi har på Mora folkhögskola som heter Anpassad IT i vardagen. Det är ett samarbete med FUB och finansiering från Allmänna arvsfonden. Och det projektet handlar om att göra vardagen mer tillgänglig för intellektuellt funktionshindrade personer med hjälp av IT. Men samtidigt så innebär detta att vi måste anpassa själva IT till de personerna. Och då är vi med och påverkar utvecklingen och förändrar den digitala världen. Under 2014 så genomförde folkbildningen Rådslag 2014 en stor genomlysning. Vad säger du om den? Jag har inte följt den. Jag har varit med i ett regionalt rådslag och sen har jag läst rapporten, eller två rapporter. Så det är ju allt för min del. Det är väldigt allmänna slutsatser, men de håller jag med om. Alltså att vi behöver den här digitala kompetensutvecklingen, till exempel kompetenslyftet. Naturligtvis behöver vi vissa resurser för den tekniska delen också. Men när det gäller den kompetenslyftet så handlar det för mig om att skapa kurser för våra pedagoger som gör dem tryggare med den digitala världen. Inte att de ska bli experter på det digitala så att de kan hantera kursdeltagarna i en förmedlingspedagogisk liksom, uppsättning. Utan att de ska kunna vara folkbildare även idag. Det vill säga öppna rummet och bjuda in deltagarnas kunskaper och kunna hantera det utan rädsla. Lära sig av sina kursdeltagare. Vad skulle du säga att digitalt lärande betyder? Att man använder den digitala tekniken i lärandet som ett verktyg, precis som vi använder böcker och andra medel. Det är liksom den digitala världen är ju en ny dimension i vår befintliga värld. Och då måste man ju vara där också om man ska ge kunskaper och färdigheter för samhället till våra deltagare, ja, då måste det digitala samhället också vara med där. Man kan inte ge kunskaper utan att hoppa över den dimensionen. Vilka pedagogiska möjligheter öppnar den här tekniken då? Det vet jag inte. Det är som att man öppnar liksom dörrar till framtiden. Den bara är här och vi ska vara i den. Vilka skulle du säga är de stora utmaningarna för din skola och för andra folkhögskolor? Naturligtvis den första största utmaningen som du ska höra rektorer prata om, det är ju den ekonomiska när det gäller att hela tiden förnya den tekniska utrustningen. Samtidigt så är jag optimistisk eftersom den tekniska utrustningen blir ju allt billigare och allt mer också en naturlig del av den utrustning vi ska ha för livet, för det sociala livet. Så att priserna har ju ändå över tid minskat enormt och mer kommer det att bli så. Så att jag är inte särskilt orolig, även om man naturligtvis måste förnya sitt bestånd av datorer och så. Vi vet inte ens att det här utvecklingen går så fort. Att det är väldigt svårt att sitta och göra liksom förutsägelser om hur det kommer att vara i framtiden. Det kommer nya överraskande saker hela tiden. Så det viktigaste är att vara öppen. Men om jag ändå ställer den frågan. Vad tror och hoppas du att din skola och folkhögskolor i Sverige är om 5 år? Vi är med,
hoppas jag. Vad det nu än innebär. Jag, folkhögskolan har lyckats vara med i många, många år i samhället. Så det gäller att fortsätta vara flexibla på det sättet. Då. Inte bara liksom att vi skapar flexibelt lärande, att vi fortsätter vara flexibla som vi har varit och anpassa oss till omvärlden. Inte för att omvärlden, oj, och anpassa oss till omvärlden, inte för att omvärlden är bra som den är, men för att vi också vill förändra den. Och för att förändra omvärlden så behöver vi verktyg. Och de digitala verktygen är en självklarhet för det.